Det här är ett samtal med mig och Laura från YouTube-kanalen Couch Polyglot. Laura är från Spanien, närmare bestämt Katalonien, och hon pratar många olika språk. Hon pratar katalanska, spanska, engelska, tyska, ryska, italienska, franska och svenska. Och vi gör det här samtalet direkt efter att hon har gjort våran Language Lock-in Free Challenge. Det betyder att hon har gått på 30 konversationslektioner på 6 veckor. Om du också vill gå det här programmet, den här Free Challenge, så lämnar jag en länk i beskrivningen. Och vi pratar svenska under det här samtalet, så du får höra hur det går helt enkelt. Jag tyckte det gick väldigt bra. Och ja, vi pratar också om lite generellt hur man lär sig språk och hur man lär sig tala på det språket. Och vi har faktiskt spelat in en video förut tillsammans där vi pratar spanska. Så om du vill se mig prata spanska så lämnar jag en länk i beskrivningen till det också. Nu kör vi igång samtalet. Fred, ¿cómo estás? ¿Todo bien? Todo muy bien. Estoy de vuelta a Valencia y después de 2 semanas en Dalarna, en Suecia, para el bootcamp, el retiro. Es muy intensivo, ¿no? Lo del retiro este. O sea, mucho, bueno... Muy intensivo. Sí, o O intenso. intenso. Oh. Yo hablo tanto tiempo en alemán y en sueco ahora que me pasa que luego digo cosas que no tienen sentido. Intenso, no, no intensivo. Sånt som händer. Ja, men vi kan ju fortsätta på svenska för att det var det som var tanken med det här samtalet. Så... Jag var så fokuserad, jag vill prata bra på svenska så jag pratar dåligt på spanska då. man kan inte vara perfekt på allting. Nej. Samtidigt. Men Laura, kan inte du berätta lite kort om dig själv? Så här, vem är du, vad gör du och kanske lite om din bakgrund med språk. För du är lite som jag, att du gillar att lära dig språk och har lärt dig lite olika språk, och du har en YouTube-kanal och lite sådana saker och en podd också. Så... Vi hade faktiskt en samtal tillsammans, jag vet inte när vi hade den här samtalet, så kanske något kommer ihåg. Men jag heter Laura och jag kommer från Spanien. Men jag har bott i Tyskland mycket år, kanske 10 år eller mer. Och sen jag bor i Schweiz. Och jag gillar språk generellt. På min vardagsliv tänker jag på tyska. Så det händer ibland att jag gör fel på spanska eller katalanska. Det är också min modersmål. Och jag älskar språk. Jag har kul med språk och under pandemin så började jag med min YouTube-kanal Couch Polyglot. Jag vill bara säga att min filosofi är att vi måste inte ha så mycket press eller så mycket stress när vi lär oss språk. Så vi lär oss från soffan och vi kan också lära någonting. Till exempel, jag har aldrig varit i Sverige. Okej, jag var i Sverige kanske 3 dagar i mitt liv. Men jag har lärt mig ändå svenska, så jag måste inte vara där för att lära mig språk. Och jag kan ha kul, jag kan hitta någonting som är intressant. Jag gillar grammatik inte, så jag bara använder begriplig input. Och det är ibland inte perfekt, måste jag säga, för det finns saker som jag kan inte så bra när det kommer på grammatik. Men det gillar jag bara. Och jag kan kommunicera, jag kan prata med folk, det är nog för mig. Så så det är jag. Ja, men det låter som att svenskan kommer ganska naturligt nu. Alltså. Nu men det var så att jag lärde mig svenska sen jag slutade, för jag flyttade till Schweiz.
Och jag började att lära mig, det kallades Schweizerdeutsch, det tyska i Schweiz. Så, och de är liknande och därför så bestämde jag mig att börja med utmaningen, för jag tänkte till mig, jag förstår så bra som förut. Så det var så att jag kunde förstå på B1-nivå kanske, men jag kunde inte längre uttrycka mig själv och det var väldigt synd. Och sen var jag med på utmaningen, det var kul och just nu är det har blivit mycket bättre. Jag känner mig också att jag har mer självförtroende, att, även om jag gör mycket misstag. Alltså, ja, men det känns ju som att du pratar ganska flytande faktiskt. Det flödar ganska bra. Ja, Så- det är väldigt glad. Och du har bara varit 3 dagar i Sverige totalt i ditt liv. Ja, det var, jag vet inte, det var 15 år sedan. Jag kunde ingen svenska. Men jag märkte redan jag kunde tyska, så jag märkte att det var intressant. Det är alltid intressant när jag reser och jag ser, jag förstår kanske någonting när jag läser. Det var kul. Men 3 dagar, det är inte så mycket. Men nu, jag hoppas att jag kan resa till Sverige snart, så kan jag använda lite min svenska. Ja, men det skulle väl vara en bra idé efter den här utmaningen. Du kallar dig för couch polyglot. Ja, för som du sa att man kan lära sig språk hemma. Ja, måste inte vara på soffan, men det är en ganska bra namn på det, för att visa att man kan. Och du är ett ganska bra, eller ett bevis på det då faktiskt. Att du har aldrig, alltså sen du började lära dig svenska har du aldrig varit i Sverige ens. Och vi kan sitta och vi kan prata ganska bra så. Men jag är lite nyfiken på varför du började lära dig svenska överhuvudtaget. Alltså varför började du lära dig svenska? Okej, jag måste börja lite förut, eller innan att jag började med svenska, så pandemin kom och jag var väldigt stressad. Och jag kände mig så, vad ska jag göra? Jag kan inte kontrollera vad som händer och vi vet alla inte vad ska hända i världen. Och så ville jag börja med något som jag kan kontrollera. Så jag började med min YouTube-kanal. Och då började jag med en utmaningen, kan jag säga också. Det var ett experiment. Jag ville se hur mycket italienska kan jag lära mig om jag lär mig varje dag på 10 minuter. Jag hade läst boken Atomic Habits och jag var väldigt fascinerad att om man gör någonting bara 10 minuter varje dag, så med tiden kommer det att ha ett bra, jag kanske kan säga, resultat. Ja, resultat. Så, och jag ville bara säga, det var ett experiment. Och jag pratade på katalanska, på spanska, på franska, så det var självklart att italienska är inte, jag vet inte, kinesiska eller japanska. Så det var en lätt språk, men jag ville se, okej, hur mycket kan jag lära mig? Och jag gjorde det här så ett år och sen kunde jag prata. Jag kan prata kanske på nivå B1 på italienska, jag kan förstå väldigt mycket. Och jag är glad med den här nivån, för jag behöver inte att prata på italienska på jobbet eller någonting. Så det är nog för mig. Och så jag var färdig med experimentet och så jag tänkte, okej, jag har en vän från Sverige som lärde sig katalanska. Så. Och ibland så frågade jag, hur säger man det här på svenska? Så, och han sa till mig, och jag insåg, det är väldigt liknande med tyska och jag vill göra mitt experiment igen med svenska. Så, och vi får se hur mycket jag lär mig. Och generellt, jag gillar språk som är liknande, för jag vill lyssna på någonting som är intressant. Till exempel just nu lär jag mig kan jag säga så, lite japanska på Duolingo. Jag vet att det funkar inte så bra, jag lär mig inte så mycket jag vet, men det var roligt, det som en spel för mig. Och
med så en språk som är så annorlunda, så det ska ta, även om jag tar mycket lektioner och så vidare, så det ska ta mycket tid, mycket år. Och jag gillar bara att lyssna på någonting som är intressant. Så det är lite frustrerande. Så därför jag bestämde mig till exempel med svenska, för jag insåg wow, det är väldigt liknande. Så det är lätt. Så jag gillar lätta språk, om man kan säga så. Ja, jag förstår exakt vad du menar. Jag har haft sådana upplevelser med till exempel turkiska och ungerska, att man måste verkligen lägga mycket fokus på grammatiken för att allt är helt annorlunda. Så att även om, alltså ibland händer det att jag förstår alla ord i en mening, men jag förstår fortfarande inte vad personen säger. Så det är med språk som liknar varandra är det ju, man kan ganska snabbt börja konsumera innehåll. Så jag håller med att det är det som gör att man utvecklas snabbt också. Ja, jag håller med. Ja, så vi har lite liknande filosofi där. Men det var ju väldigt kul att du började lära dig svenska också, och att du kunde göra den här utmaningen. Vi kanske kan prata lite mer om den om alldeles strax. Den här utmaningen som var då det är 6-week challenge i Language Gym, fast just nu så håller vi på att med lite rebranding, så att vi kommer prata om Language Lock-in och 28 Day Challenge istället. Okej. Men Det är kanske lite bättre. det är egentligen samma sak. Det är bara du gjorde den precis innan vi gjorde den här rebrandingen. Så. Jag gillade utmaningen väldigt mycket. Det var väldigt kul, men det var svårt ibland att hitta tid. Så att hinna faktiskt. För så det var 5 lektioner varje vecka, 6 veckor. Så kanske om det ska bli 4 veckor, då är det kanske lite bättre. Och jag märkte att jag förbättrade väldigt mycket i början. Så jag märkte kanske första 2 veckor, så wow, det har blivit mycket bättre. Och sen det var kanske, jag vet inte, det var allt bra, men i början märkte jag mer. Men kanske det är bara för mig, jag vet inte. Nej, jag tror att det är säkert ganska generellt, för att många som startar den utmaningen, de kanske inte är vana att prata svenska så mycket. Man kanske läser på svenska eller lyssnar på svenska, men ofta är det ju svårt att liksom få prata mycket. Så det är ju därför man ofta vill göra den utmaningen. Så då märker man såklart kanske mest skillnad de första 1-2 veckorna, för att man gör någonting nytt väldigt mycket. Men sen tror jag det är bra att fortsätta att göra det mer också, för att det ska bli mer en vana, att man ska börja känna att vänja sig vid det. Så. Jag tror att det är idealt för folk som bor i Sverige och har lite svårt att prata. För jag känner mycket, till exempel jag har en vän som bor i Tyskland, och han pratar aldrig på tyska, han pratar alltid på engelska. Och om det fanns någonting så på tyska, så borde vara bra för honom, tror jag. För mig är det så, kanske är jag lite för strikt, men om man bor till exempel i Sverige och pratar bara på engelska, då är det inte riktigt. Man kan ha en bättre erfarenhet i landet om man pratar på det språket. Men vad jag gillade väldigt mycket på utmaningen, det var så att det kändes att här är jag säker, jag kan göra misstag. Alla är på samma, kan man säga, alla är på samma båten? Alla är i samma båt. Ja. I samma båt. Alla är i samma båt, så det känns avslappnat. Det känns inte att jag har rätt att prata eller någonting så. Just det.
Ja, det är det som är det intressanta när man spenderar mest tid att prata med andra som också lär sig. För oftast i de flesta kurser och program så pratar man bara med lärare. Och här finns det lärare, men de har kanske en lite mer sekundär roll i själva samtalet. För att de är där och presenterar och ja, det kommer nya ord och nya ämnen, men själva samtalet är ju med andra som lär sig. Och det är i livet också så att det finns inte hela tiden läraren. Så, och då, ibland känner man sig också mer fritt. Om läraren är där hela tiden så är man lite så, säger man det så här eller så här. Men om, om personen är inte där och läraren är inte där så känner man sig lite mer fritt. Man vet alla andra pratar så dåligt som jag, så det är okej. Precis, att man bygger mer vana, det känns mer avslappnande, precis. Man behöver inte vara stressad, för att jag märker när jag pratar med folk om varför de har svårt att prata svenska, så är det nästan alltid att de känner sig nervösa, blockerade, stressade, rädda, ja, massa sådana negativa känslor. Så. Ja, och också jag märkte det att jag vågade mer. Till exempel det fanns en lektion som heter vi presenterar någonting eller presentationer eller någonting, och jag tänkte på får jag göra en presentation på svenska? Det kan jag inte. Men jag tänkte okej, jag försöker. Och jag var där 2 eller 3 gånger, så jag läste en artikel på svenska och sen jag gjorde en väldigt liten presentation. Och jag var så wow, jag kunde göra en presentation på svenska. Jag började att lyssna på poddar som är för svenskar. Och innan jag började med utmaningen så på mitt huvud, även om jag tänker att jag har självförtroende med svenska, men på mitt huvud var det så att jag kan inte lyssna på någonting som är för svenskar, för det är för svårt. För jag hade kanske provat en gång och sen jag trodde, nej, det kan jag inte. Det är hur kan jag säga, mitt gränsa, mitt limit. Min gräns. Min gräns. Så, och det hjälpte mycket också. Det fanns, Kova tror jag skickade varje dag en video, motivationsvideo eller en tips. Det var väldigt kul. Ja, kul. Ja, jag kommer länka till den här utmaningen under videon för alla som är intresserade. Och vem skulle du rekommendera det till, om du skulle säga okej, ungefär? Okej, för alla som är polyglott och gillar att lära sig språk och kanske vill prova det här experimentet. Men också för folk som bor i Sverige och har svårt att prata och är lite blockerade. Och kanske, jag tror att det är idealt, till exempel om man bor i Sverige, man har svårt att hitta jobb. Och det skulle vara bättre om man kan prata bra på svenska. Så är chans höra att man ska hitta ett jobb till exempel. Eller, så om man bor i Sverige och man kan inte prata på svenska, då 100%. Det måste man faktiskt, tror jag. Just det, du sa någonting förut som jag håller med om, att när man pratar det lokala språket så får man en mycket, mycket bättre upplevelse i landet. Ja. Såklart. Det är ju, men jag tror i Sverige, här i Spanien, jag bor ju i Spanien, och här är det väldigt, väldigt annorlunda. Alltså spanjorer pratar, även om man kan prata engelska, så pratar man väldigt gärna spanska. Folk pratar väldigt gärna sitt eget språk. Och även om jag inte pratar jättebra spanska, eller jag pratar inte om mig specifikt. Ja, men jag menar om man inte pratar jättebra spanska så är det okej. Folk pratar fortfarande gärna spanska med dig.
Ja. Och så är det ju inte i Sverige för svenskar, och speciellt i stora städer och speciellt i Stockholm så pratar folk väldigt gärna engelska. Och så det är svårt för många människor att känna sig bekväma med svenska för att svenskarna är så bekväma med engelska. Och ja, så det är lite det som är tanken, att man ska komma in i att faktiskt prata svenska och vara avslappnad. För om jag är avslappnad, då är ju chansen stor att du är avslappnad också. Så. Därför är det så när man, jag vill inte säga att man måste, men när man dricker någonting, till exempel öl eller någonting, så är man mer avslappnad och automatiskt känner man sig mer bra på språket. Kanske är det bara en känsla, så kanske är man inte bättre, men man är inte så blockerad kanske. Exakt. Man är inte så blockerad när man dricker alkohol, och därför så talar man mer flytande. Man talar säkert inte bättre, men det är ju större chans att prata flytande och större chans att andra människor fortsätter på det språket för att man är mer avslappnad. Men brukar du, när du lär dig språk generellt, liksom, för du kanske har liknande utmaning som jag har, för jag gillar också mycket att konsumera innehåll, lyssna på poddar, läsa böcker, och det är mycket input, men jag har kanske lite svårt att hitta situationer där jag får använda språket mycket. Men för mig är det så att jag väldigt ofta använder metoden att prata med mig själv. Jaha. Så det är väldigt hjälpsamt. Så när man pratar med sig själv så ingen person lyssnar, så man kan göra mycket fel. Kanske ingen person kan korrigera dig, men det är för folk försöker till exempel, de pratar aldrig. Och sen går de till situation när de måste prata med mycket folk. Det är för svårt. Och de har inte övat alls. Och sen går det inte bra, och de säger jag är dålig, det kan jag inte. Men du måste försöka i början kanske prata med dig själv, kanske prata med någon som du känner till exempel din tandem, eller du är på language gym. Det är en trygg miljö. ja, kanske. precis. En trygg miljö. Och sen kanske du kan, varje gång du kan försöka någonting lite svårare, men om du börjar med något som är supersvårt och sen funkar det inte, det är väldigt dåligt. Och bättre att, vad ska jag säga, småningom. Like little by little. Ja, lite åt gången. Lite åt gången att försöka något varje dag. Och att ha en utmaning varje dag, till exempel. Om man kan inte prata så bra, kanske kan man säga idag ska jag gå till affären och köpa någonting bara på svenska. Och innan du går, då förbereder du dig. Då säger jag ska säga så här. Och sen går du och du försöker. Men det är inte okej. Det är, för mig, jag förstår inte personer som förbereder sig inte och sen säger jag kan det inte. Men om du har ett jobbintervju och du förbereder ingenting, så är det klart till exempel att det ska inte vara så bra, eller hur? Men med språk känns det annorlunda för mycket människor. Ja. Men du pratar med dig själv mycket för att öva? Så. Ja. Eller jag har en tandem till exempel på italienska. När jag slutade med utmaningen så jag tänkte på mig, om jag gör ingenting så ska jag glömma allt. Och det är väldigt synd, så jag sökte en tandem. Så jag har en person med vem jag pratar varje vecka. En person som jag pratar med. Som jag pratar med. Som jag pratar med varje vecka, och så kan jag
Så jag blir inte dåligare, men jag blir också inte bättre. Det är lite som maintenance. Ja, men det är också en lite klurig grej när man har många språk. Hur man upprätthåller språken. Så Jag använder 5 språk på mitt jobb. Det hjälper för det händer automatiskt. Så. Vilka språk använder du? Okej, så jag använder engelska, tyska, franska, spanska och också ibland katalanska. Okej, katalanska och spanska är min modersmål, men som ni sa, så jag behöver också att öva lite för på mitt huvud så tänker jag hela tiden på tyska faktiskt. Så. Inte hela tiden, men mest. Et tu parles français dans le travail? Oui, oui, bien sûr. Alors, parfois, pour le français, c'est comme ça que... c'est difficile de changer de langue. Mais, oui, quand je travaille pour écrire et pour lire, ça va très bien. Mais il y a des jours où je ne me sens pas très à l'aise pour parler. Et il y a des jours où j'ai un très bon accent. Ça dépend. C'est pas la même chose tous les jours. Oui, mais c'est bizarre pour moi maintenant de changer. Ouais. Au travail, c'est normal et on parle toujours des mêmes choses. Alors, c'est pas très difficile parce que... Ouais. Mais tu changes des langues aussi au travail? Ah oui, parce que par exemple, moi, je sais pas, j'ai un rendez-vous avec un collègue en français et après, quelqu'un m'appelle en allemand, quelqu'un m'écrit en espagnol, je dois faire quelque chose en anglais. Ça, c'est normal pour moi. Mais par exemple, si j'ai parlé maintenant suédois avec toi et je dois changer au russe, ça, c'est super difficile pour moi. Je sais pas pourquoi. Quand j'étais en train de faire le défi chez Language Stream, j'ai fait parce que normalement je suis italki une fois par semaine avec mon professeur, ma professeure de russe, et c'était tellement difficile de parler en russe pendant le défi de suédois parce que je pense que ces 2 langues, je sais pas pourquoi, mais dans ma tête elles sont dans la même région. Ouais, je sais exactement ce que tu veux dire. Elle me regardait comme ça. Tu veux dire quoi? Так что, если мы говорим немного по-русски? Мы можем попробовать, но я говорила, для меня сейчас я думаю по-шведски. Я не могу, окей, я могу поговорить по-русски, но сейчас Когда мозг... Я не могу, потому что мой мозг min mozg, нет. Oh my god. Мозг funkar inte. шведском языке. Ja. Да. Да. Я знаю, окей. что ты хочешь... Я начинала урок, когда я начинала урок, я... italki. Я начинала урок с учительницей, и первые 5 минут было вот так. Поэтому, да, тоже для меня это так же. Okej, men det kanske är en bra stund att runda av, som vi säger på svenska, att runda av. Okay. Ja, att tänka på refrängen, att tänka på att avsluta. Ja. Nu fick du 2 svenska uttryck för att börja avsluta. Men, och min favorituttryck på svenska är ingen ko på isen. Ja, just det. Ingen ko på isen. Vad betyder det?
ingen fara. Just det, ja. Så. Det är många som gillar det uttrycket. Det är Ingen väldigt- ko på isen. Väldigt Men roligt. jag tänkte fråga också bara innan vi slutar hur man hittar dig, för du har ju en podd och en YouTube-kanal, inte specifikt för svenska, men kanske ändå. Ja. Ni hittar mig på Couch Polyglot på YouTube. Jag har faktiskt slutat att använda Instagram, så jag finns kanske, men jag använder det inte längre. Och jag har också en podcast, men det är bara på katalanska, så det är begriplig input på katalanska. Om ni är intresserade eller kanske ni känner någon som kan vara intresserad, så kan ni dela den. Du och jag har mer eller mindre samma koncept på podden. Så. Ja. Så om jag lärde mig katalanska skulle jag absolut lyssna. Jag har lyssnat på den några Förstår gånger. du mycket eller inte så mycket? Jag förstår ganska mycket. För att i Valencia så är det ju också, valensiska är ju egentligen samma språk, fast lite annat uttal. Vad bra. Ja, men jättekul att snackas. Ja, jag var väldigt glad att vara med. Tack. Tack så mycket. Hej, hej. Okej, vi ses. Ja, det var det samtalet, och om du vill gå samma program, göra samma utmaning och bli mer självsäker, få mer självförtroende när du talar svenska, så lämnar jag en länk i beskrivningen till det. Kolla också gärna in hennes egen kanal Couch Polyglot. Så det var det, vi ses snart igen.